Den 24 augusti firar Ukraina 31 år som självständig, oberoende stat. Och det är en födelsedag som man inte firar eftersom det pågår ett krig sedan 6 månader tillbaks. Under den här mandatperioden har Kristianstads kommun haft 2 besök från ambassaden från Ukraina. Den här gången var det deras ambassadör, tidigare ambassadören, och i höstas så var det andra ambassadsekreteraren när vi skulle inviga utställningen Ukrains samtidskonst. Även när det var mörka moln så trodde ingen att det skulle hända som nu har hänt. Och låt mig säga att krig i Europa är tack och lov inget normaltillstånd. När man följer Rapport, Aktuellt och Ekot så är det andra nyheter som toppar nyhetssändningarna. Det är valrörelser och mycket, mycket annat. Men fortfarande är det så att ryskt artilleri smular ner och sönder och förstör dag efter dag, stad efter stad. Ukraina, de kämpar för sin frihet, oberoende och demokrati. Vi får ställa oss frågan, vad händer om Ukraina faller? Vilket land står då på tur för Putins geopolitiska maktanspråk? När någonting händer på Krim, som nu senast i morse, så kallar Ryssland det för terrorism. Men Rysslands anfall på Ukraina, det är ren statsterrorism. Här hemma tycker vi, och vi klagar, vi tycker att elpriserna är höga, matpriserna är höga, vi tycker det är dyrt att tanka våra fordon. Men trots allt så kan vi tända lampan över köksbordet. Vi kan gå in i välfyllda affärer och handla det vi vill i vår marknadsekonomi. Och även om vi gnyr lite grann när vi tankar våra fordon så är detta fortfarande möjligt att göra. Allt detta är fullständigt omöjligt att göra i stora delar av Ukraina. Vi lider inte om man jämför på det sättet. Det är ett annat land med en flagga med gula och blå färger som gör det. Historien är full av tyranner som har blodbesudlat, krossat sina egna medborgare och andra länders folk. Caligula, Nero, Ivan den förskräcklige, Stalin, Hitler och Pol Pot. Nu har vi år 2022. Tyvärr måste jag säga. Så måste vi i den raden av tyranner flika in ett nytt namn. Vladimir Putin. Jag hoppas att historien kommer att döma honom hårt.